Selma föddes med en grav hjärnmissbildning och kan varken röra armar eller ben, prata eller äta själv. Därför har hon idag assistans drygt 66 timmar i veckan. Men enligt ett nytt beslut från Försäkringskassan ska Selma nu bara ha rätt till hjälp 5 timmar och 51 minuter i veckan. Vilket enligt lagen i praktiken innebär att hennes assistans dras in helt. Anledningen till minskningen är att Försäkringskassan i deras nya tolkning inte anser att sondmatning och hennes medicinska behandlingar är grundläggande behov utan egen vård. Träning, lek och förflyttningar anser de nu är föräldraansvar och inte något som kräver en assistent. För Selmas föräldrar kom beskedet från Försäkringskassan som en chock. När vi fick beslutsunderlaget så blev jag väldigt orolig för hur framtiden skulle bli för familjen och för Selma. För oss har assistansen gjort skillnaden mellan att bara räkna av dagar och klara av dagarna och att leva ett riktigt liv. Eller så normalt som det går under Selmas förutsättningar. Man får liksom ge upp livet som pappa och bli undersköterska på heltid och inte liksom kunna göra saker med sin dotter längre som man har kunnat göra nu när man haft assistans. Det skulle bara vara att bli vårdare, heltidsvårdare, för att varje sak med henne tar så otroligt mycket tid. Aftonbladet var med under Selmas kvällsrutiner med mediciner och rensning av slem från lungorna. Det tog över 2 timmar och då var de ändå 2 personer. Nu är Selmas föräldrar separerade och skulle, om de inte hade assistans, bli tvungna att lämna henne ensam när de blandar de olika medicinerna och rengör andningshjälpmedlet. Något de är rädda för eftersom Selma dessutom har svåra epileptiska anfall som kan ge skador om de inte hävs direkt. Ja, om jag säger att jag skulle behöva komma iväg och hon kanske fixar en barnvakt på annat håll eller någonting. Någon som inte vet hur man hanterar ett allvarligt epilepsianfall och att det i sin tur skulle leda till, liksom, ja, jag vet inte, att det skulle bli förödande för henne. Jag är nog mest orolig för, det är nog en ganska realistisk oro känns det som just nu, att jag och Selmas pappa kommer slita ut oss så fullständigt att det inte finns någon kvar alls som kan ta hand om Selma. Selmas vardag kommer ju bli mycket, mycket tråkigare, för hon kommer inte ha någon som kan liksom leka och busa med henne på samma sätt och ge en uppmärksamhet på samma sätt. Det kommer vara mycket mer dödtid framför tvn för henne, där för att jag kommer ha fullt upp med att blanda mediciner eller fixa med hennes mat eller fixa disk efter mediciner eller hålla på med inhalatorn. Det kommer liksom alltid vara sådana processer som måste gå före innan jag liksom kan vara pappa till henne.